one too many stars tonight. Her car takes off and the camera pans right. The lighting really helps me make this scene. It makes me believe that those tears are real. That those tears are real. If this was a movie, the director would cut. He'd reel back the film to show us the star. A romance in tragedy, of ending tonight. Won't you go back to take? Ja, hej. Det är Lena, Andreas mamma. Ja, hej. Det verkar som att Andreas blir tvungen att bli hemma den här veckan också. Ja, förkylningen verkar inte vilja gå över någon. Nej, det verkar som att vi blir tvungen att åka in till doktorn med honom. Ja. Ja, då vet ni det. Tack. Ja, men då tar vi ett blodprov på dig så att vi kan kolla sänkan. Så att jag inte behöver sätta dig på någon onödig penicillinkur. Och det kommer in en sköterska om en liten stund och tar det här blodprovet. Och under tiden vi väntar på provsvar kan ni sitta här ute i väntrummet. Så kommer jag hämta dig sen när det är klart. Är det bra? Bra. Tack så mycket. Ja. Kan du bara slå ner? Tack. Ja, då har vi fått tillbaka alla provresultaten idag. Och vi kan se att du har väldigt många antikroppar i ditt blod, Andreas. Och då är det så här att jag skulle gärna vilja göra ett till test på dig. Men innan jag ska göra det här testet skulle jag vilja ställa några frågor. Det går bra. Vi kan ju be mamma gå ut så länge om du vill. Men hon får ju stanna kvar om du vill. Hon kan stanna. Bra. Då så. Har du haft oskyddat samlag under de senaste månaderna? Ska vi be mamma gå ut ändå, Andreas?
Om du bara följer med mig. Kom. Kan du bara få sitta och vänta i väntrummet så länge så ropar jag in dig. Ja. Då så Andreas. Kan du svara på frågan? Något oskyddat samlag under de senaste månaderna? Vet du på ett ungefär hur länge sedan det var? 3 månader kanske. Mm. Då är det så här att det här testet jag vill göra på dig är ett HIV-test. Och eftersom du är under 18 så måste jag berätta med din mamma att du kommer göra det här testet. Det är okej med dig? Ja. Då så. Då går jag ut och hämtar mamma igen. Jag förstår. Imorgon bitti? Ja, det ska gå bra. Ja. Tack så mycket. Thank you.
läkaren ringde. Och tester du gjorde var positivt. Vi ska dit imorgon bitti och gå igenom allting tillsammans. Hon klarar sig igenom. This is the greatest wish of my heart. Smittad när man haft oskyddat sex med en person som har HIV beror helt på hur smittad den personen är. Smittsamheten är störst hos den nysmittade, under den så kallade primära HIV-infektionen. Om AIDS redan har utvecklats och man kommer till behandling först när immunförsvaret är helt förstört, så kan det vara för sent att behandla. I vissa fall kan immunförsvaret byggas upp igen med hjälp av medicinerna. Bromsmedicinerna är gratis i Sverige. I Sverige blir cirka 250 personer HIV-smittade varje år. Det är 5 stycken i veckan. Under det första halvåret 2012 rapporterades 219 fall av HIV-infektion till Smittskyddsinstitutet. Av de 219 rapporterade fallen var 80 stycken kvinnor och 138 stycken män. För ett fall saknas uppgift om kön. Medianåldern för alla fall var 35 år med en spridning mellan 0 och 75 år. Du som HIV-positiv får oftast många kombinerade mediciner för att på bästa sätt kunna stoppa viruset. Bromsmedicineringen måste tas mycket noga efter läkarens ordination eftersom kroppen annars kan utveckla en resistens mot medicinen. Vilket gör att medicinerna mot HIV-infektionen slutar att funka helt och hållet. Vissa av medicinerna kan ge biverkningar. Några försvinner efter några veckor medan andra kan vara mer bestående. 99% av gravida HIV-positiva kvinnor i Nigeria får inte den enkla behandling som behövs för att HIV-viruset inte ska föras över från mor till barn. I Sydafrika så är den siffran 82% medan den i Indien ligger på 93%. Att HIV-testa sig är alltid gratis. Så om du tror att du eller någon annan har blivit smittad av HIV, gå genast och undersök er innan det är för sent för bromsmedicin eller innan ni för sjukdomen vidare. Om ni vill undersöka er så gå till närmaste ungdomsmottagning.